dator med ögonen, det innebär att det man vanligtvis gör med tangentbord och mus, det gör man istället med sin blick, med sina ögon. Så genom att titta på en ikon eller på en bild som finns på datorn så flyttar sig muspekaren dit. Och sen så fixerar man blicken en viss tid, det brukar vara ungefär en sekund, och då utförs det ett musklick. Det vi tittar på, som vi är intresserade av, det är ju inte själva ögonstyrningen, det är inte själva tekniken, utan vi är intresserade av hur den här tekniken kan användas i vardagen. Så hur kan det här komma till nytta för barnen? Och den här interaktionen i omgivningen med det här hjälpmedlet och hur det i sin tur kan ha effekt för barnet när det gäller kommunikation, när det gäller interaktion, när det gäller möjlighet att utveckla självständighet, men också för att få en aktivitetsrepertoar. Eller åka på utflykter. Vi har sett att i vår forskning att barn i olika åldrar kan lära sig att använda ögonstyrning och ha nytta av det i vardagen. Vi har också sett att barn lärde sig att kunna ta egna initiativ med hjälp av tekniken. Det kan handla om att ta initiativ till vad man vill göra och faktiskt göra det. Men vi har också sett att barnen tog initiativ till att berätta de saker som är viktigt för dem. Och det var ibland saker som föräldrarna inte visste om. Till exempel att barn berättade att de hade smärta i kroppen och var den smärtan satt. Vilket förstås var väldigt skönt för föräldrarna att veta så att de kunde hjälpa sitt barn. Mos. Helt plötsligt kan du få tillgång till en mängd olika aktiviteter, du kan kommunicera, du kan interagera. Och allt det här är naturligtvis oerhört viktigt för ett barns utveckling. Men sen ska jag väl säga för hela interaktionen med familjen och i skolan förstås också. Alla som har kontakt med barnet. Rosmor. Vi ser om du kommer ihåg din bästa kompis namn. Kommer du ihåg det stavas? Ja. Ja. Visst. Rosmos Fanny. Bra. Jättebra. Det innebär ju väldigt mycket för Maja. För att hon kan få berätta vad hon vill. Utan att vi behöver ställa massa frågor. Hon kan liksom själv berätta att hon är hungrig eller törstig. Eller vad hon vill göra. Vilka hon vill leka med. Vad hon har för tankar och känslor. I skolan. Det har ju betytt massor för att hon ska lära sig och följa med på lektioner och vara med på lektioner ordentligt. Så det har betytt allt egentligen. Det som driver den, det är väl att försöka hitta möjligheter. Man tänker på den här gruppen barn då, som har så omfattande funktionsnedsättningar som kan göra så lite. Så liksom alla öppningar eller ljusningar när man skulle kunna ge de här barnen en större aktivitetsrepertoar, en utvidgad möjlighet att interagera eller att uttrycka sin självständighet. Alltså det är ju det som man kanske letar efter. Och här har vi hittat, tycker vi, en sån möjlighet. Och då är det väldigt, väldigt spännande att få utforska det. För det är faktiskt inte så många andra hjälpmedel som ger den här otroliga, omedelbara effekten som just det här med ögonstyrning gör. Det gör så enorm skillnad. Jag har ju en vision att Maja ska bli en självständig människa och klara sig. Och med datorn så kommer hon fixa det på ett bra sätt, jag är säker på.